där. Nu går vi på vägen där vi spelade in våra första cover, 16 svenska hits på 6 minuter. Det var 3 år sedan och som ni ser så går vi fortfarande på samma väg. Yes, vi går fortfarande. Tusen tack för allt fint ni skriver, kommenterar och 16 miljoner visningar. Tack, tack, tack. Det är många av er som har kommenterat när vi har låten på Spotify. Och idag så finns den där. Yes, idag finns den där. Så vi länkar den ner i beskrivningen. Så in och lyssna, dela, lägg in den i alla era spellistor. Och spela den hela helgen nu. Ha det bra. Hej då. När du skriker ut mitt namn, jag kommer.